För första gången alla artisterna samlade i arenan för gemensam repetition. Efter ett Koffs presskonferens. Hej, vad säger ni om att det tyder här då? Danmark är många segertippade. Det kändes jättebra. Jag tyckte vi hade en bra rehearsal. Ja, och det gick bra allting, så ja. Vad tror du om dina chanser? Jag tycker vi har en jättebra låt som vi kan komma långt med, men vi får se. Alltså, det är ju Eurovision och allting kan hända liksom, och det är totalt annorlunda när det är helt befolkningen som ska rösta liksom, så vi får se. Mm.